När vi kommer in i säsong 4 så har Saga ställts inför rätta för mordet på hennes mamma och hamnat i fängelse. Snutit fängelse. För att du dödade din mamma. För att jag dömdes för att ha dödat min mamma. Hon är ju inte populär där. Och dessutom helt liksom oförmögen att charma människor med någon slags social kompetens. Och där. Så att hon har inte lätt. Hur var du på isoleringen? Bättre än här. Jag behövde inte träffa er andra. Det är snart 8 år sedan de försvann. Vi fortsätter med att leta efter min barn i serien. Ja, det fyller mycket i den här säsong. Han blir mycket mer känslosam. Han kan märka sig själv och smärten och savnet och sorgen kan han märka mycket mer. Det är det som sker när man håller upp med att bruka substanser. Vi går ju igenom en verkligen stor kris. Ja, det gör vi. Mycket, mycket stor kris. Mm. Jag trodde du ville veta. Vid vad? Vid att det är något som jag riktigt gärna vill ha, men som jag bara inte kan få. Jag tycker om när det finns ett slut och det här är ett slut som är bra. Det är en värdig slut. Ja, precis. Jag kommer sakna väldigt mycket. Special moon which seems to me resonating in my school field.